Hur går det sen? Vi räddar livet på ibland mycket svårt skadade traumapatienter och så undrar vi ju emellanåt hur gick det egentligen och hur går det sen? Jag heter Gunilla Wilke och jag jobbar som anestesisjuksköterska på Karolinska i Solna, men jag jobbar också som traumakoordinator det mesta av min tid och är engagerad i Svenska traumaregistret och har varit det ända sedan början faktiskt. Och det var det som förde mig in på det här som jag ska prata om idag, långtidsuppföljning efter traumatisk skada. Vi startade ett pilotprojekt 2013 för att se om det överhuvudtaget var möjligt att följa upp traumapatienter efter utskrivning från sjukhuset. Traumapatienter är ju en speciell grupp av patienter som är ganska spretigt. De har många olika skador ifrån alla åldrar. Det finns, och allting sker väldigt oväntat och de som väl kommer ut från sjukhuset vill inte ha med sjukhuset att göra. Men vi var ju intresserade av att se hur det går efteråt. Då har vi använt oss av Svenska traumaregistret och där finns det massor med olika variabler som föregående talare Helen var inne på. Det är 50 olika variabler tror jag, men det är endast 2 av de här variablerna som har med utfallsmått att göra. Och det är mortalitet efter 30 dagar, alltså det vill säga hur många som är levande eller döda efter 30 dagar. Och någonting som heter Glasgow Outcome Scale, som egentligen är en skala som är gjord för skallskadade patienter men som man också använder i traumaregister. Och den är en skala mellan 1 och 5 och 1 betyder död och 5 betyder helt återställd. Så att det är ganska så grovt, men det är Glasgow GOS då, som man förkortar det, GOS vid utskrivning. Och då visste vi att mortaliteten för traumapatienter med allvarlig skada med NIS, som också Helen var inne på, föregående talare, NIS, alltså New Injury Severity Score, en skadegrad som är över 15, som är ett tecken på en allvarlig skada, så är mortaliteten 17,9%. Och GOS vid utskrivning visade då att en femtedel av alla traumapatienter hade funktionskrävande eller hade vårdkrävande funktionshinder vid utskrivning. Och ytterligare en tredjedel hade någon annan form av funktionshinder. Och för att mäta patienternas perspektiv på hur vården eller hur det har gått så kan man använda så kallade PROMS. Alltså det är olika enkäter som är validerade där man mäter funktionsförmåga och livskvalitet. Och det här har gjorts tidigare och görs på många ställen. Bland annat i Australien av Gabbe och medarbetare i State of Virginia som är ungefär lika stort som Sverige i antalet personer. Och hade de också beskrivit sina metoder att göra det här väldigt bra, så att det var de som inspirerade till den metoden som vi använde. Och de i Australien använde sig av telefonuppringning för att nå patienterna. Och jag hade då 2013 den förutfattade meningen att de här patienterna kommer aldrig svara på en skriftlig enkät, utan jag måste ringa dem för att prata med dem. Och det var så jag började också. Vi har ett frågeformulär och som det ser ut idag, alltså patienter får väldigt mycket frågeformulär. Man kan tänka sig själv hur det känns att fylla i alla dessa frågor. Man ska besvara hur man känner sig för en skala mellan 1 och 5 och så vidare. Så att det måste ju vara hanterbart, det får inte vara för mycket frågor. Och vi har ju jobbat en del med det här, men vi vill ju mäta fysisk funktion och psykisk funktion. Och sen hur många som återgick till arbete efter traumat. Om de hade smärta eller andra besvär. Och det som vi har använt då är en enkät som heter EQ5D, som är den mest använda enkäten. Den är en europeisk väl använd enkät med 5 olika frågor.
om fysisk funktion, alltså om man kan gå och sköta, om man kan sköta sin personliga hygien, om man klarar sina huvudsakliga aktiviteter, om man har smärtor eller besvär eller om man är orolig eller nedstämd. Och sen hade vi en enkät, eller vi har en enkät som heter PTSS10 som är mera sjukdomsspecifikt formulär utifrån PTSD med 10 frågor om symptom på, som man kan uppleva som är ett tecken på posttraumatisk stress. Och sen var det lite frågor för att kunna besvara GOS och för att kunna några frågor om hur det var innan traumat också för att man ska kunna göra en jämförelse. Och den här uppföljningen har vi gjort efter 3, 6 och 12 månader efter att traumat hände. Och patienterna är från 5 olika sjukhus i Sverige och det är olika storlekar på sjukhus. Från början så var det Östersund, Mora, Karlstad, Trollhättan, Rehov. Men sen kom också SUS in så jag har följt upp era patienter härifrån Skåne. Och för att begränsa antalet då, för att det ska vara görligt så har jag följt upp patienter som kom in under en månad på året. Och från början var det september men sen har det varit oktober så alla patienter som kom in under oktober som hade en viss skadegrad. Och då valde vi en skadegrad med en måttligt svårt skadad patient. Så då har man NIS 9 då, till skillnad mot allvarlig skada som var NIS 15. Och sen så måste man ju vara levande förstås för att kunna besvara en enkät. Då andra exklusionskriterier är ju att man inte kan språket. Och det är ju ett problem för såna här enkäter ju på svenska. Jag har ju försökt på engelska och intervjua patienter. Ibland har patienter tagit hjälp av närstående eller andra för att kunna besvara de svenska enkäterna. Men språket blir ibland en begränsning som blir en exklusion då. Också patienter som har skyddad ID, de får vi inte registrera i Svetra så de kommer inte med. Och sen hade vi en ålder och vi bestämde oss för att patienten skulle vara myndig så att de ska vara över 18 år för att få besvara enkäten. Och 2013 så ringde jag alla patienter och det tog jättelång tid. Så sen under 2014 så bestämde jag mig för att skicka ut brev istället och de patienter som inte svarade på breven ringde jag till. Och på så sätt så har jag fått en svarsfrekvens på ungefär 60%. Så 30% svarar med brev och sen ringer man till de som inte har svarat och då får man 30% svar till. Så ungefär 60%. Och det får man ändå vara ganska nöjd med, tror jag. Alla brukar säga att åh, vad bra, det låter ju bra. Men det blir ju ändå ett begränsat antal patienter förstås. För att det är många som faller bort. Och under den här perioden som ligger till grund för den här artikeln som jag sen skrev så var det 616 patienter som var registrerade i Svetra under den här perioden ifrån de här 5 sjukhusen. Och det var 218 patienter som uppfyllde inklusionskriterierna och 147 patienter som någon gång svarade på en enkät. Om man jämför de där patienterna som svarar med de som inte svarar så var de väldigt lika. De hade ungefär samma ålder, samma skadegrad och kön. Det var lika i båda grupperna. Det enda som skilde åt var att det var något fler patienter som hade upplevt yttre våld i den gruppen som inte besvarar enkäten. Och sen då så kommer vi till det som är intressant och det är ju hur går egentligen resultatet. Och om man tittar då på resultatet av GOS som är den här skalan som jag pratade om i början där man mäter återhämtning. Där 5 betyder att man har full återhämtning och 1 är död. Om man har GOS 4 så i princip så betyder det att man symptom eller man är invalidiserad men klarar sig själv. Medan GOS 3 då är en person som är svårt invalidiserad och också behöver hjälp.
Två är vegetativt tillstånd. Och utan att sätta sig allt för noggrant in i siffrorna i det här tråkiga, i den här tråkiga tabellen, så har jag ringat in det som jag tycker är intressant. Och det är, man kan se då efter 12 månader, det vill säga ett år efter traumatillfället, så är det då 67 patienter eller 67,7% av patienterna som uppnår GOS 5, det vill säga helt återställda. Och det låter ju bra, men då kan man ju fundera på hur många det är som inte är återställda. Och det är en tredjedel då av alla patienter faktiskt som inte är återställda. Den här andra enkäten är EQ5D som, där man får svara på frågor i tre olika nivåer om man kan gå. Om man kan sköta sin hygien, om man kan sköta sina dagliga sysselsättningar, om man har ont eller har andra besvär, eller om man är orolig eller nervös. Så kan man se att det var ganska många som har svårt att gå efter 6 månader, 30%. Och det är lika många som har svårt att gå efter 12 månader. Det är ganska intressant. I den här gruppen tror jag att det är ganska många ortopediska patienter som har, som har besvär med extremitetsfrakturer och så, som har blivit opererade vid många tillfällen. 59%, alltså 2/3 av patienterna, har måttligt till svår smärta efter 12 månader. Och det är ju ganska många. Och nästan hälften av alla som svarade är oroliga i viss mån eller i hög utsträckning efter 12 månader. Mm. Det här är resultatet av PTSS10-formuläret, det vill säga det är formulär med 10 frågor om man har svårt att sova, om man har mardrömmar, om man har flashbacks och sådana andra symptom som kan vara tecken på posttraumatisk stress. Då får man säga en siffra mellan 1 och 7, och 1 betyder att man inte har några problem och 7 betyder att man alltid har problem. Så man kan få max 70 poäng på den här skalan, och då har man en gräns på 35 som tecken då på eventuell PTSD. PTSD är ju en diagnos som måste ställas av en psykolog eller av, i alla fall av en person som det räcker ju inte med en sån här enkät förstås, men det är ändå en fingervisning om att det är ganska många patienter som mår dåligt. Och efter 6 månader så var det ungefär en femtedel av patienterna som hade symptom på PTSD, alltså har mer än 35 poäng på den här skalan. Och det, jag har ju hållit på rätt länge och följt upp de här patienterna även efter att den här artikeln blev publicerad så att säga. Och det ändrar sig inte, utan det ser likadant ut år från år, de här siffrorna. Att ungefär en femtedel av patienterna har symptom som tecken på PTSD. Mm. Arbetsförmåga då. Andelen av patienter som inte arbetar alls har ju nästan fördubblats under tiden då från innan traumatillfället till efter ett år. Och på samma sätt så minskar andelen av patienter som jobbar heltid ifrån 70% till 43%. En del av patienterna var ju pensionärer, gubevars, när det här hände. Och några kanske inte arbetade av andra anledningar. Men det är också så att den andel patienter som arbetar deltid har ökat. Det kanske inte är så konstigt. Och sen är det en öppen fråga också i formuläret. Är det någonting som kunde ha gjorts annorlunda eller bättre? Och då så är det några tomma rader bara som patienterna kan skriva på. Och nästan alla patienter är väldigt nöjda med vården, ska man säga. Oavsett på vilket sjukhus de har varit inlagda. Men det finns ju förbättringspotential. Och de som inte är nöjda klagar oftast på information och också tillgänglighet. Och jag tror att de flesta patienter får information. Jag skulle våga säga att alla patienter har fått information, men de kommer uppenbarligen inte ihåg informationen, eller så förstod de den inte.
Och det här är ju ett känt problem med information, hur man ska få patienterna att komma ihåg och upprepad information och verkligen eller vara noggrann med att patienterna förstår det som vi säger till dem. Tillgängligheten är också ett problem. Och det är lite olika, får man säga, inom olika specialiteter. Om man nu inte då säger att trauma är en enda specialitet. Drömmen hade ju varit att man har en traumamottagning på sjukhuset som finns öppen dygnet runt dit patienterna kan ringa och få information och få hjälp eller få bli slussad vidare och få kontakt med sin doktor. Men så är det inte. Det jag tycker att under åren som har gått att det här har blivit lite bättre. Men det finns säkert mycket kvar att göra inom det området. Så konklusionen då blir att man kan inte fråga. Eller traumapatienter visar nedsatt fysisk funktion och psykisk morbiditet lång tid efter skadetillfället. Och att det är bra att göra långtidsuppföljning med sådana här PROM för att få patientens perspektiv på vård och behandling. Och resultatet kan vi ju använda till kvalitetsförbättringar också. Men sen är det ju någonting också att man kan inte bara fråga någon hur de mår och sen bara tacka för svaren och säga att jag hör av mig om 6 månader igen. Utan man måste faktiskt ta hänsyn till de svaren de ger, och i vissa fall så behöver patienten hjälp och att man kan slussa patienten vidare till. Och när det gäller den här PTSS10-skalan då, så har jag tagit kontakt med alla patienter som har haft över 35 och frågat hur de mår och frågat om de har någon kontakt eller om de vill att vi ska ordna med en psykologremiss. Och i några fall varje uppföljningsperiod så har det varit några sådana patienter. Och det finns ju behandling mot PTSD. Och en sån patient, om man kan hjälpa en sån patient om året, så är det värt allt besvär med uppföljningarna och den tid som man har lagt ner. Det finns ju massa mer data förstås, och om man är intresserad av att titta på de här tabellerna och så kan man läsa artikeln om man vill. Det var inte meningen att det skulle bli forskning från början, utan det här var meningen som ett pilotprojekt eller som ett kvalitetsprojekt. Men efter att jag hade samlat in en hel del data så och i samband med att jag skulle göra mitt masterarbete så blev det en artikel av det här. Men mycket har hänt då sedan 2013, och jag har fortsatt att följa upp patienter år från år. Det har varit ett krav från Sveriges kommuner och regioner, SKR, som nu är de som delar ut pengar till kvalitetsregister, att man ska ha långtidsuppföljning. Tyvärr så har de ju ändrat sig där och säger att kvalitetsregisterna ska inte lägga pengar på det här. Och jag tror att en av anledningarna, utan det här ska ligga hos regionerna, det vill säga hos de enskilda sjukhusen. Och det är väl det för att, som jag nämnde tidigare, att när man följer upp patienter och får svar så måste man kunna ta hand om de svaren som man får. Jag har fortsatt att följa upp ända till förra året, men nu har jag slutat att följa upp sjukhusen i Sverige. Men däremot så fortsätter jag med mitt eget sjukhus då. Och det som man kan säga generellt är att det ser likadant. Resultaten blir samma ungefär år från år. Det skiljer sig väldigt lite på gruppnivå. Men sen måste man ju ta hänsyn till individen då på individnivå och försöka hjälpa till och vara beredd på att det tar ju resurser.